Är du trött, Oskar? Kan ni inte bysa då? Nej. Jag puttar på honom då. Jag går putt på honom. Oskar. Nu kommer Oskar fram. Och så in i busken. Och så vänder han om. Så. Var det grannen som kom nu? Ja, det var det. Att då vi tar kissen då. Vad ni tråkiga ni är nu då? Tja! Och vad stor bil du har nu då? Ja, nej, Kira!